ska vi bara göra en liten modifikation här. Och släppa en hembyggd spärr. Så. Alltid mycket mickel med gamla maskiner. Åh, hejå. Nu ser vi. Det fanns inte på det här. Nej, så. Nu är rampen ute. Vi kommer lägga ungefär cirka 298-300 kilo. Jag tror det blir ganska lagom. Det ser ju ligga någonstans egentligen en rekommendation mellan 200 eller 300-350. Men det beror på myr. Och ni vet att jag är den som går lite hos strömmen och kanske saltar lite för lite. Men jag får bra skördar ändå. Det går lite under. Nu ska vi sätta igång det här jävla åbäket. Då ska vi kraftförningen och så vill jag ha den öppen. Så. På det här området här och sen på det där borta. Och nu kommer ni få se det här. Det är framförallt kalksalpeten i botten här. Men ni ser här, eller gödning i huvud taget, när det börjar bli varmt. Så börjar han smälta. Och det ställer till i gödningsspridaren. Nu har jag en spett kvar här. Så att jag lär ju är lite olika. Det är lite jokskår. Men jag lär ju, jag ska ju hit och harva det här, myllharva det här. Eller min sambo, jag vet inte. Jag tror vi är med katten lite ner. Jag kanske får myllharva, sen får jag ju sätta mig så här ikväll. Det gör det som ni var med och harva och plöjde på där. Kommer Jocke imorgon. Och så kör du ut fastgörsel. Får du platta hemma. Sen får vi se om det blir någon görsel kvar på platta. Så kanske vi dunner på lite hemma. Men den här gödningen kommer jag ju få sprida ut. Ganska närgående. Så antingen som jag går på någon gräsvall. Eller att jag. När jag myllharvar här. Sätter på plogen. Och plöjer någon bet. Jag har en bet som skulle kunna gå och plöja. Men det är att vi har ett staket på fel ställe. Och så då kan jag få ut gödningen där imorgon och harva ner den och sådan där samtidigt som vi kommer ska så sådan där biten. Men det är så sagt, jag är alternativt att jag vrir på gödningsspridaren och skickar på den vallen där ute. Det är väl i för sig inget fel, för den finns ju lite fukt i backen. Men det skulle ju bli varmare och varmare, så att det är också en nackdel. Ja, men som sagt, harvning och vältring och det här, det hoppar vi över, för då har vi redan kört.
Så jag återkommer med såmaskin.